Jag heter Jan Blomgren och jag har skrivit boken Allt du behöver veta om kärnkraft. Och idag ska jag berätta fem fakta som du kanske inte visste om kärnkraft. Den vanligaste tekniken i världen för kärnkraft kallas för lättvattenreaktorer av vissa speciella skäl. Det finns tre länder i världen som har utvecklat sån teknik från början utan hjälp utifrån. Det är USA, dåvarande Sovjetunionen och Sverige. Så lilla Sverige lyckades alltså ta fram den här tekniken själv. Andra länder idag som bygger kärnkraftverk som Frankrike och Japan, de fick hjälp av USA. Men Sverige fixade det hela på egen kraft faktiskt. Uran har ett extremt högt energinnehåll, därför att vi utnyttjar atomens kärna som innehåller väldigt mycket energi i kontrast till all annan energiteknik som använder ytterdelen av atomen som innehåller mycket mindre energi. Atomkärnan har 50 miljoner gånger mer energi när vi gör en förändring där jämfört med när vi gör en vanlig kemisk förbränning till exempel. När vi eldar kol eller sopor eller någonting annat. Och det här gör att ditt livs hela elanvändning kräver alltså bränsle som får plats i en tekopp när du gör det med uran. Och det avfall som blir, det får också plats i samma tekopp. Och nu tar vi en paus för reklam. Köp den här boken, Allt du behöver veta om kärnkraft, skriven av Jan Blomgren. Nu en vecka framåt är det rabatt på den. Ge rabattkoden Blomgren25 så får du 25% rabatt på boken. Kärnkraftens avfall är kanske inte riktigt precis som det har beskrivits i media. Det riktigt komplicerade avfallet det är det använda kärnkastbränslet för det är ohyggligt radioaktivt. Och det har beskrivits som att det 1. kan döda dig och två att det finns kvar i hundratusentals år och det stämmer. Men det är inte så att det kan döda dig i hundratusentals år. När man klyver uran får man ämnen som är skadliga även om de är utanför kroppen. De blir man av med på några hundra år. Men sen Parallellt med det byggs det upp andra ämnen som inte finns i naturen. Och de finns kvar under väldigt lång tid, hundratusentals år, men de är bara farliga om man får in dem i kroppen. Faktum är att strålningen från dem stoppar man med två ark papper. Kärnkraftverk, när man kör dem i full effekt, som de är tänkta, då är de faktiskt självstabila. De stabiliserar sig själva. Naturlagarna är sådana att om effekten går upp, då finns det en naturlig broms och om effekten går ner då finns det naturlig gas. Så de strävar efter att hålla ett jämnt och stabilt tillstånd faktiskt utav sig själva. Kärnkraften betalar för sin egen avveckling. Det har hela tiden varit så i Sverige att när kärnkraftverken kör då får de betala en årlig avgift till en nationell fond som finns under Riksgälden och som kärnkraftbolagen själva inte kan ta ut pengarna ifrån. Så man ackumulerar pengar och när man har kört färdigt kärnkraftverken den som ska riva det hela, ja då får de vackert lov att knalla dit med en trovärdig plan och det finns en myndighet som granskar att rivningsplanen är riktig innan man får ut pengarna. Så rivningen är redan betald av de svenska kärnkraftverken på din elräkning. Till sist kommer den givna frågan. När har vi ny kärnkraft på plats i Sverige? Och jag brukar säga att det finns tre faktorer som avgör det. Det är politik, politik och politik i den ordningen. tack for me